Lip kiss on my lip, girls. International. Cause I know what the girl I want. New York City. Nej, vi kör som Monsters med folk och ja, vi kör direkt. Vi kör lite, sa han? Nej, vi kör lite hardpoint. Jag trodde han sa hardcore hardpoint. Jag bara, fan. Nej, men det är allt bra med mig idag. Och vi hade tänkt köra lite med A94. Och ja, det rullar på helt enkelt. Ska vi se. Jag skulle bara stretcha mig. Så, nu ska det gå bra här. Oj, spanar vi på andra sidan. Mina fall, vi kör lite Black Ops idag. Vi ska få se hur det går. Som sagt, alla vet att det blivit väldigt mycket CSGO för mig på den här senaste tiden. Men jag ska faktiskt släppa det greppet och börja spela bara kod, uppa mer kod varje dag. Oftare. Det kommer mer. För jag fick en kommentar i min förra video att jag var lite bättre då när jag bara la upp kod. Och jag vet det, jag håller på med kod. Min kanal är en kodkanal. Och jag kommer ju såklart inte sluta med den om ni tror det. För ibland har man lite, ibland tar man pauser från spel. Ibland tycker man det är kul. Ibland tycker man det är kul. Så är det bara. Så är det bara i gaminglivet, som man säger så. Så man får leva med det helt enkelt. Åh, men du. Ja, men vi fick julwin. Jävlar vad tur att vi fick en. Fick din. Shit. Jag känner att jag pratar lite snabbt. Jag borde egentligen inte prata snabbt. Jag borde prata. Jävlar vad han tugga in mina skott i sin käft. Håller jag på att säga. Men. Jo. Kommer åka, vet du det? Bort snart. Inte bort. Men jag går i kunskapsskolan. Det är skolan där man så här. Där man liksom varje år. Så åker man en gång till Falun för att ha hemkunskap. Vi fick han. Fy fan snyggt. Och då åker man dit för att ha hemkunskap. Slöjd. Och sen efter skolan. Så bor man med sina kompisar i ett rum. Och ha kul, inte sängen då, utan jag driver. Nej, men alltså, ja, man har kul, man kan spela pingis efter skolan. Jag tror man har inte så långa skoldagar. Jag kommer inte ihåg, det var ett år sedan sist, så jag kommer inte riktigt ihåg. Har ni tänkt på en sak? Jag har inte tagit någon hardpoint än. Det måste vi börja göra, fokusera på. Tur att han är bra sniper, den här killen. Det är svårt. By the way, det där nya kammo till det här spelet. Vad är det för kammo? Jag tror jag fått det. Men jag har köpt. Season Pass. Jag har ju Season Pass till Black Ops. Men du. Han dropp 28, men det gjorde jag också. Men det är inte fusk när jag gör det. Men du. Kniv.com. GG. Och jo, by the way, jag kommer inte till det. När jag åker utomlands, eller när jag åker bort den här veckan, då kommer jag en kodvecka. Och ni som har tittat ännu en så här långt på videon, skriv ner i kommentarerna vad jag ska spela. Vilket kod ska jag spela? Skriv ner i kommentarerna. Det kan vara med tre. Vilket kod utom kod 4, eller vad heter det? Kod 4. Ja, han visste att han var där, men ens aimade inte in. Kod 4, Black Ops 2, MV3. Vilka mer? Black Ops 2, inte Black Ops 1. Jag gillar inte Black Ops. MV3, Black Ops 2 helt enkelt. Och kanske MV2, vad du med? MV2 också. De tre kodspelen vill jag att ni någon av dem. Den som får flest röster kommer jag spela lite extra. Och jag hoppas jag kommer få bra feedback på dem. För jag kommer lägga dem på planerad. Och de kommer upp dag efter dag en hel vecka. Och det hoppas jag verkligen att ni ser fram emot. Det hoppas jag verkligen. Men han är ju där blind. Han är en blind eller? Jag tror de skulle spara på andra sidan nu. Det gjorde de inte.
Hej på dig. Kan man få en skortrum? Det var så jävla länge sedan. Det här var tider. Jag har så jävla mycket speltid på det här spelet. Jag hade typ 600 timmar. Men det här är fan... Det här är ett gött spel! Fan! Nej, men det är bra försök. Där pungade vi på med kills i alla fall. Det var bra. Det var jättebra spelat. Jag ska bara se här. Woho! Vart kommer de? Vi får gå bakom dem. Men då kommer jag dö, tror jag. Mm. Vilket bra självförtroende jag har. Vilket bra självförtroende. Nu kör vi då! Jalla! Ja, men du, Froll! Froll! Alltså! Såg ni på den där Froll-killen? Jag skjuter 10 skott på honom. Sen slutar jag hitmarka på honom. Man bara, what the fuck? Ja. Och som sagt så har ni ser säkert att jag blivit lite sämre på CODs. Men som sagt, jag kommer börja spela mycket mer nu. För nu är det sommar och då bara gillar jag älskar att spela COD. Så är det bara. Och by the way, imorgon eller idag så får jag kanske min nya mikrofon. Då kommer jag livestreama så jävla mycket mera. Så det kommer bli skitnice. Det kommer bli skitnice. Så jag hoppas att ni kommer gilla mina streams. Och nej, men när jag streamar nu för tiden så får jag väldigt lite med tittare. Jag vet inte. Ni kan gärna säga. Det spelar ingen roll. Jag gillar kritik. Att vad är det jag gör för fel? Jag hade ett problem där med mina streams. Men nu har jag fixat det. Så det är bara att komma in och chilla. Och jag vet att jag spelar olika spel som inte ni kanske tycker om. Men nu kommer jag börja spela COD som sagt, som jag sa. Och lite andra saker. Och någon gång ibland kanske CSGO, men inte hela tiden. Nu kommer jag nog bara spela MV3, Black Ops 2, MV2 på mina streams. Ät mina skott! Åh, jävlar, vilken... vad heter det? När aimet droppar sönder. Ta honom då. Spring. Åja, men... om ni tyckte videon var bra, glöm inte att droppa en like. Och ni får inte glömma för... Då blir jag ledsen. Nej, men... Det hade varit awesome om ni hade droppat en like. Faktiskt. Nu tar man. Kniv! Yes! Och så kommer man här bara... Trickshot! Just det. Vet någon varför? Alla heter Unicorn... Soldier. Varför heter de det? Jag orkar... Alltså man blir liksom... Varför heter alla så på just Black Ops? Snälla. Alltså jag får fan damp. Snälla skriv någon. Varför heter de Soldier? Jag vet inte, men vi tog läskill. Hoppas ni gillar videon. Glöm inte att droppa en like. Och just för något bra. Och så hörs vi i nästa video helt enkelt. Så ja. Hej då. Bara det där är när jag kan mot. Tumma upp för videon för det. Jag skojar. Nej, men ha det bra. Hej.